Hej hej och välkomna tillbaka till lite Lucky Islands på Rickeboy. Trevlig fredag på er kära tittare och välkomna tillbaka som sagt. Som ni ser kära tittare nu så har Lucky Islands uppdaterats lite sedan vi senast körde det på min YouTube-kanal. För att numera så får man bara 7 stycken diamanter och tidigare så kunde man få 9 stycken om man hade diamantkittet. En annan ny sak verkar vara just det här. Att man kan få brewing stand också. Så att jag tänker mig som så här kära tittare att i det här avsnittet av Lucky Island så ska vi ta och titta lite på de nya grejerna som har kommit till spelet helt enkelt. Där är någon som bygger. Kan man också göra. Så länge man inte bygger hit för att då blir det jobbigt. Nej. Personen kom inte hit och det är bra. Personen vet att jag vill ha min egna lilla space här i världen. Sådär ja. Nu ska vi se. Vad finns det annat för gottigheter här? Här har vi ett lockerblock. Nej men. Torn. I am already torn. Cold and ashamed lying naked on the floor. Ska vi våga? Vi kör. Det där ska ingen få ha nytta av. Eftersom jag inte behöver det ska ingen annan behöva det. Är det någon som har satt ut vatten åt sig själv här? Det är ingen i vattnet. Annars skulle jag ha velat bygga över mig och stänga av vattnet. För att vara elak. Men nu hade jag kanske ingen nytta av det. Vi gör så där. Ifall vi mot förmodan får pilar i något sammanhang så gör vi så där. Så att det är klart bara att sätta igång och skjuta och ha sig. Nu ska vi se. Nej men ett torn igen. Är det där en legit kista? Det var det. Det var bara äpplen. Så det var ingenting för mig egentligen. Nu fick jag en golden pickaxe av någon. I vilket sammanhang fick jag det? Kan man fråga sig. Det vet inte jag. Och så fick jag mig en player tracker. Eller en kompass. Om man så vill. Kyckling. Hej då. Hej, hej, hej. Här har vi också ett. Haha, en slime wand. De verkar också ha ändrat. Vad heter det? Utseendet på wands. Om ni ser, kära tittare, så har det ändrats sedan senast. Eller så kan det ha att göra med att jag numera kör på Minecraft 1.16.3. Det kan det också ha att göra med. Det är oklart. Och numera när man kommer in i Lucky Islands så kan man välja bland 3 olika typer av Lucky Islands. Alltså som beroende på hur det ska se ut. Spelet som sådant. Och jag tog det vanliga. Men det fanns också, ja som sagt, 2 andra då som man kunde välja mellan. Men jag tog det klassiska. Faktiskt. Ska jag ta och ödsla min enderpearl? Jag vet inte om jag vågar bygga över här. Och jag har ju en enderpearl så jag tänker att varför inte? Vi kör. Med ajamme. Som man säger på finska. Oj, oj, oj. Hej på dig du. Du ska ge mig en. Där fick jag mig en riktig snyting. GG skriver vi. Det där var en god match ändå måste vi säga. Vi hamnade på en fin fjärde plats. Men bättre kan vi. Och det vet jag för att jag har gjort bättre ifrån mig. Och det ska jag ta och försöka bevisa nu när vi tar och hoppar in i nästa match. Jajamensan, vi kör på banan Frost. Och nu hoppas jag att det går bättre än det gjorde i förra matchen. Okej, visst. Jag hamnade ju på en fjärde plats men... Och det ska man väl kanske inte klaga för, men det har ju gått bättre. Och det
Det tror jag att ni vet, kära tittare. Ni som har kollat på mina videor förr. Poison och strength. En bra blandning där. Vad fick vi nu? Explosive bow. Det borde jag nästan ha gissat. Och en gris. Här har vi ett lockblock. Part of the world has become corrupted. Nej, fy då. Vad jobbigt. Oj, nu högg vi bort. Nu ska jag göra det idiotsäkert här. Vänta snuck, nu har jag en idé. Så där gör vi. Så kan ingen komma ner och hälsa på mig medan jag är här nere. Craftar och har mig. Så kan jag jobba ostört under den tiden. Det är nice. Nu ska vi ta och smälta lite iron. Så ska vi ta och göra oss lite mat. Och så ska vi ta och göra oss ett riktigt ordentligt svärd också. Så att vi klarar oss i den hårda konkurrensen om platser. Sådär. Och så gör vi sådär. Och så. Det där var en explosive bow. Det är det enda vi har hittills, så det får duga. Jag är ingen vän egentligen av explosive bows. Grappling hook är kanske bäst. Efter vanlig bow, måste jag säga. Men jag föredrar som sagt en vanlig pilbåge. Inte för att det är något fel med grappling hook heller, men det är typ de som jag förstår mig på. Frozen shot och automatic bow. Okej, automatic bow förstår jag mig också på, men jag har inte lyckats döda någon hittills med vad heter det? Varken shotgun bow eller frozen shot. Men och inte heller med explosive bow, så vitt jag kan minnas. Har jag haft någon nytta av en sån, men jag behåller den. För att det är den enda jag har. Vi gör oss en hatt. Tror jag faktiskt. Så där ja. Bra där. Och sen tar vi och kan inte göra någonting mer här. Så vi tar och beger oss uppåt i karriären. Så där ja. Vart ska vi gå då, kära tittare? Oj. Ska vi gå... det där vill jag lägga bort. Kanske jag ska lägga... Nej, men det där kan vara där faktiskt. Går det att använda en sån här neråt, månne? Det vet jag inte. Det ska vi ta reda på nu. Jo, det gjorde det tydligen. Okej, bra att veta. Aha, bra. Nu får vi så vi kan skaffa oss lite mera diamanter. Jag hoppas verkligen inte att det kommer någon i ryggen nu, för att nu är jag helt oskyddad här. Vi tar lite iron också faktiskt. Allt iron vi kan se. Vi kan väl också ta lite lapis. För att det minns jag inte om det har funnits tidigare i såna här klungor. Att lapis har funnits. Eller om det är någonting nytt också. Men om ni som tittar vet, så får ni väldigt, väldigt gärna skriva det i kommentarerna. Och upplysa mig. För att jag minns som sagt inte. Om det har funnits tidigare. Eller om det är någonting nytt. Som har lagts till i och med. Det som antagligen tycks ha varit en senaste uppdatering av Lucky Islands. Oops. Frust, finns det någonting här? Nej, det gjorde det inte. Okej. Sådär vill jag nog göra. Jag tror att jag tar och kutar iväg hem igen. Faktiskt. Sådär, och så tar vi bort det där. Och så lägger vi... gör det idiotsäkert här. Och så gör vi så... Och så ska vi ha ett par skor.
också. Digilo, digilej, alla tittar på mig när jag går i mina diamantskor. Kanske. Vad vill jag sen då? Det var onödigt att jag tog ironet egentligen, insåg jag. För att jag har ingen användning för det. Egentligen. Jag skulle vilja ha lite nytta av mitt lapis för att jag tog kanske onödigt mycket kan man tycka. Men ja, det får stå för mig. Faktiskt. Vi ska ta och lägga dit den där igen och så tar vi och klättrar upp. Vart vill vi gå? Vart är vi på väg? Finns det något ställe som jag hemskt gärna vill gå till? Det vet jag inte. Jag tror att vi går ner här. Faktiskt. Och kikar läget på andra sidan. Fanns det... Det här är ju ett hus. Har någon varit här redan? Det led som en skjulker här nere. Är det sant? Du, det här var vatten. Men här fanns någonting åt mig. Jag kan ta och göra mig en hatt. Kan vi stänga av vattnet? Nej. Det där var fel. Så där kan vi stänga av vattnet. Bra där. Nu ska vi ta och göra oss en hatt. Då har vi sen full diamantarmor. Efter det. Bort. Nej. Nej. På med hatten. Sådär. Tors hammare. Är det också någonting nytt? Det är ingenting som jag minns men jag har hört talas om i Lackaylands tidigare. Så det måste säkert också vara någonting nytt. Var är kyrkan? Där. Mitt i luften någonstans. Nu är jag osäker på vart jag vill. Tydligen så ska jag suffocata i ett tak här. Det var inte så jag hade hoppats dö, men det var tydligen så de ville att jag skulle dö. Oj, nu sprängs det. Det hade varit jättesnyggt om jag hade lyckats spränga ut någon tidigare. Nu spränger jag också och hjälper till. Det ser ut att gå hett till där. Och där är den sista spelaren. Kan jag göra mig av med dig på något sätt? Jag tar mig över till den här ön så kanske jag slipper dig. Sätt ner mig. Put me down. Häst. Häst. Och kaktus. Det är också någonting nytt. Det vet jag för att jag har varit med på den gamla goda tiden före denna uppdatering. Det som stör mig nu, trots att jag har full diamantarmor, är att jag inte har enchantat. Två shulkers. Och att jag inte har enchantat mina grejer. Någonting alls. Och det stör mig. Men hej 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 hej. Oj, det stör mig som sagt, men det kan jag inte göra någonting åt, så vitt jag vet. För att jag har, oj, jag har ingenting som jag kan tillverka av. Alltså göra en enchantment table av. Aha, det är bara jag och den där typen där kvar. Jag började fundera nu när jag var nere där i hålet om jag har tagit alla grejer som fanns på min egen ö. Om jag tog alla, vad heter det, hej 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 hej, om jag tog alla lackeblock. Jag tror det, men jag blev osäker nu. Hallå, kan du spränga? Det kan jag också. Jag ska bara vänta tills du står farligt långt ut på kanten. Då ska jag spränga och ha mig alldeles jättemassor. Eller ska jag springa över till den här igen?
Det gör jag. Sådär. Jag vet inte varför jag viskar. Det är ju inte som att personen hör mig eller något sånt. Här fanns ett lucky block. Det tar vi. Tjoff. Är det här en frozen shot bow? Kom igen. Hej, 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 hej. Jag har två snöbollar. Det kan vara allt som krävs för att få ut dig, din gamla gnidare. Nej! Du fick ner mig. Nåja, GG. Jag hamnade på en fin andra plats bakom Aviv Joker. Och det är jag nöjd med, det måste jag faktiskt säga. Det där var en riktigt, riktigt god och trevlig match på alla sätt. Vi har cirka 8 minuter kvar, så jag tänker mig som så, kära tittare, att vi tar en match till. Tredje gången gilt, åtminstone hoppas vi det nu, kära tittare, när vi kör på den tredje banan för idag, som är Lack. Och sen hoppas vi också att vi har Lack på banan Lack. Så att, ja, det hoppas vi på. Nu ska vi se vad vi får. Du, nej, du, det där var ju, det är ju ett svärd, och det vill jag påstå. Men det är ju, hej, hej på dig du. Ah, villagers, ah, ni har ändrat utseende lite. Har ni varit på skönhetsoperation? Säger de. Jag vet inte hur vi ska tolka det. En invisibility wand. Min favorit wand att slänga ut. Ah, fantastiskt. Vi får... Nej men, vad jobbigt. Det... Ah men det är hål under, men det finns så pass bra att det finns möjlighet att samla ihop det. För att det är block en liten, liten bit under. Så det faller inte ända ner i voiden. Oj. Men du, det där däremot kanske faller ner. Ja, det där faller ner i voiden. Suck. Jag borde inte gå allt för mycket på det här. För att då kan det hända att jag också faller ner. Och det är ju tråkigt. Om det skulle hända. Så där ja. Och så går vi ner här. Mist. Någon försökte döda någon uppenbarligen och missade. Tobbe 149 svarade mist. Kan man också göra. Oj, hej, ko. Där har vi en ko. Och andra djur också förstås, men det var en ko som fick sig en snyting av mig. Det var inte meningen. Det ber jag om ursäkt för. Faktiskt. Mina villagers hade väl ingenting för mig egentligen. Ingenting som jag hade nytta av. Jag ska ta och gå tillbaka och titta på dem alldeles strax. För det ska jag ta och göra mig en chestplate och ett svärd och ett par byxor. Och till på köpet också lite mat. Life is food, food is life, som ni vet och borde faktiskt veta vid det här laget. Åtminstone om ni har lyssnat på mig några gånger. Så brukar jag ganska ofta säga det. Två bort. Bort. Nu ska vi gå och se vad mina kära villagers har att erbjuda. Oj! Oj, det där var nära! Tills jag hade strafat eller fallit ner rakt i... Vet inte vad. Men det var... Jag hade änglavakt. Kan vi tro. Det där vill jag slänga ut. Jag ska väl nota och strafa över kanten, jag är en vacker dag, ska ni få se, kära tittare.
Oj, det är bara tre spelare som lever. Det är Mr. Boll, det är Noah och det är jag. Plötsligt känns vinstchanserna större än vad jag trodde från början. Jag skulle vilja ha lite sten för att kunna göra om mina iron till ores. Nej, från ores till ingots. Men nu kan jag inte det, så nu vet jag inte riktigt om jag ska strunta i det helt enkelt. Jag får nog nästan lov att göra det. Jag tar lite block och bygger mig över till grannön istället. Flytta på dig, kyckling. Jag ska fram. Sådär, ja. Bra där. Nu måste jag sortera bort lite. Det är så mycket skit. Där såg jag just någonting som rörde sig. Uppenbarligen. Ja, där är någon. Långt borta. Ska jag bygga mig över hit eller dit? Icke picka. Nej, vänta. Där är någon spelare med diamantgrejer. Aj, aj. Nu skjuter personen på mig också. Hej, hej. Du kan skjuta bäst du vill, du. Jag tror att jag ändrar mig. Jag kommer inte att bygga över till dig för att du vill inte ha mig där. Eller ska jag bygga mig över ändå för att vara rebellisk? Jag tror att vi gör en kompromiss. Jag bygger över, men inte till dig. Så är båda nöjda. Jag bygger mig över till din grannö här. Så där ja. Här fanns det lite lucky block. Goda och trevliga saker för mig. Hej, hej! En hund eller varg. Rickes vän döper vi dig till. Det var det bästa jag kunde komma på. Faktiskt. Nu fick vi oss en shield wand också. Bra, bra. Och sen också en automatic bow. 3 och 4. Bra där. Hur många pilar har vi? 38. Nu får grannen akta sig för att nu ska han få sig, eller hon, sina fiskar varma. Efter att hen har hotat mig och skjutit på mig och försökt få mig att försvinna. Aj, nu var det någon som dog. Nu är det bara jag och Mr. Boll kvar. Jag tror att det var Noah som var och jagade mig tidigare. Och nu dog han. Oh. Jag har ingen nytta av diamanterna. Jag skulle behöva endera två stycken eller tre stycken till för att kunna göra någonting vettigt av dem. Men jag tar dem ändå för att inte Mr. Boll ska få dem. Där ligger ett svärd, ser jag. Men inte tror jag att jag tänker gå över dit ändå. Fastän... Var har vi herr Boll? Jag är en gummiboll. Som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Det känns lite riskabelt att bygga över här där det finns vatten också egentligen. Jag skulle behöva bygga över härifrån då. Nu ringde min timer också. Där står personen och gör någonting. Vi kör den här matchen ut och sedan tar vi och avslutar faktiskt. Mr. Boll har en teori om att hen vill attackera mig nu. Jag antar att Mr. Boll är en man eftersom personen uppenbarligen i namnet heter Mr. Boll. Hej då! Jag fick dig. GG! Bra där! Ett riktigt snyggt skott i slutet måste jag faktiskt säga. Det är nästan så att jag klappar mig lite extra mycket på axeln efter den där fina vinsten faktiskt.
det känns riktigt, riktigt nice att ha vunnit på det där sättet idag. Genom att skjuta ut någon med automatbåge. Det var som jag tidigare konstaterade, kära tittare, att de pilbågar som jag kan använda så är en vanlig pilbåge, grappling hook bow och automatic bow. Men frozen shot bow och shotgun bow så förstår jag mig inte riktigt på ännu. Men, och det kunde jag också visa, visa upp i slutet av den här matchen nu, för att jag kunde uppenbarligen hantera en automatbåge som det var tänkt att jag skulle hantera den. Och jag lyckades skjuta ut den sista motståndaren också i voiden, och det känns riktigt nice. Sedan kan vi också ta och konstatera att jag såg Grand Theft Auto i mitt schema, jag ber om ursäkt för det. Grand Theft Auto kom upp i tisdags. Vi kan konstatera att Lucky Islands har uppdaterats lite sedan senast jag körde Lucky Islands, och det har kommit en massa nya grejer, och jag tror nog att man kan vinna Grand Theft Auto. Inte Grand Theft Auto, jag såg Grand Theft Auto i mitt schema. Varför tittar jag på mitt schema? Det ska jag inte göra. Man kan nog uppenbarligen vinna i Lucky Islands fortfarande, och det gjorde jag nu. Men det kan nog ta en stund faktiskt innan man har vant sig vid alla nya grejer som de har lagt till i spelet. Men om vi fortsätter lira lite Lucky Islands så kommer vi att lära oss alla nya grejer som finns i spelet. Och vi hann ju kanske inte se alla nya grejer idag heller, men en del av grejerna hann vi se och testa, och det känns riktigt bra faktiskt att Lucky Islands har lagt till nya grejer i sitt spel. Det gör det också kul, mera roligt att spela spelet också, att de uppdaterar med jämna mellanrum, och det gör Lucky Islands, och det är riktigt nice. Okej, kära tittare, med de välvalda orden vill jag passa på att tacka så mycket för att ni har tittat. Ni ska ha en riktigt, riktigt fantastiskt, skön och avkopplande helg. Så kommer vi att träffas igen nu på tisdag den 27 oktober 2020. På tisdag står det i mitt schema att vi ska ta och vlogga lite, så vi får se vad vi tar och hittar på nu, alltså på tisdag den 27 oktober. Det som är klart till 110% så är att videon kommer upp klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Ha en riktigt, riktigt fantastisk skön helg, så ses vi alltså på tisdag. Tjenixen, och hejdå!